Eh, 2257 eller 5117 för matte 2, BC Vux. Ska vi lösa den här ekvationen? algebraiskt först då. Då har vi A. Eh, 13, om vi tar kvadratet till båda direkt. Så har vi 169 X egentligen. 13 upphöjt till 2 är det 169. X är lika med. X upphöjt till två adderar med två. 72 då. Två gånger 36x är 72x och i vad stora tal vi har nu. Och sen adderar och med 36 upphöjt till två. Jag får räkna det. 36 upphöjt till två lika med 1296.

Så har vi negativ 1296 det med negativ 97 halv i kvadrat. Så får vi x subterra 97 hal i parentes i kvadrat eller lika med negativ 1296 adderar vi 97 i kvadrat. 9409. Fjärde delar. Så om vi förlängar det med 4. Förlängar vi det med 4. Och sen tar vi ruten ur av båda. Nej, vi tar det senare. X minus 97. Halv i kvadrat. Eller lika med. Vad blir det den här? 1000. Eh, 1000. Ett tusen, ett tusen, eller negativ 1000. 1296 multiplicerar vi med 4. Sen adderar vi 9409. Så får vi 4225. 4225 dividerat med 4. Om vi tar rutan ur till båda, rutan ur till båda, så får vi x är lika med minus 97 halv är lika med positiv negativ. Roten ur 4, 225 är lika med 65 halv. Eh, där har vi med 97 båda så har vi x är lika med 97 halv plus minus 65 halv så har vi x sub b är lika med eh, 65 plus 97 162 dividerat med 2 81 och x sub 2 har vi 97 minus 65 97 minus 65 32 är 16 okay. Det är den som vi fick. Kom ihåg det, 81 och 16. Och sen skulle vi visa göra göra det med grafisk. Då har vi 13 ruten ur x. Där har vi. Och sen x är där med 36.

Som ni ser nu är det... De träffar bara på en och samma. Så g sol intersection. De träffar bara i x är 16 inte i 81. Så vår. x är 16? Ska vi titta? Vl är lika med hl. x är lika med 81. Så har vi 13. Multiplicera ruten ur 81 är lika med 81 plus 36. Eh, 13 gånger 9 har vi. 13 gånger 9 har vi 117. Då har vi 9. 11, 119 där då. 81 plus 36. Aha, men de är lika. 117, 117 också. Ja, men det, gick, det gick bra. Och Sen vi har också Vl, är lika med Hl. När x är lika med 16. Eh, ska vi titta där. Nej, det gick inte. Har vi. 13. Ruten ur 16 är lika med 16 plus 36. 13 gånger 4 12... 52. Och det är också 52. Det funkar med båda. Hmm. Ska vi titta i menyn. Graf igen. Dra. Zoom. Out. Zoom Out Hoppas att vi kan hitta två då. Aha, okej, okay. ska vi titta. Gissel Intersection Där är ett. Där är ett. Ja, bägge två. Vad okej. Okay. Och vi har läst också And enligt and algebraisk då.